Hallå allihopa, det var Stefan här. Välkomna till en ny video. Nu har vi grabbens 940 på besök här igen. Vi ska fortsätta, eller nej, vi ska inte alls fortsätta. Jag har beställt nya bromsok. För de var så jäkla rostiga. Så här kommer, ja det är en ny sån här bromsspännare. Men här, vi köpte bromsok från Efart såklart. Snabba reservdelar för hela familjen. Så här har vi, ska vi se vad vi har i lådan här. ABS. Det är bra grejer tror jag. Här har vi split nya bromsok. Eller ja, det är ett av dem i alla fall. Jag tänkte jag byter på båda sidor. För det var så här, när grabben, han hjälpte mig att byta bromsarna på andra sidan. Och där satt ena kolven fast. Och jag fick inte bort den. Eller jag fick inte upp den med inget av mina verktyg. Så slutade med att jag tog loss oket och la ett järn igenom oket. Och sen tog jag storsläggan och sopade på. Då åkte ju kolven in. Men ja, nu har jag åkt och bränt bromsbelägg. Då, så det är inte så bra. Nu har det gått några dagar. Så vi får se om det är någonting kvar av det här belägget. Men jag klickade hem nya bromsok här. Då, så... Vi ska byta bromsok och när vi ändå håller på att byta bromsoken här och ska lufta och greja bromssystemet så tänkte jag då byter vi bromsvätska i hela systemet. Det kan vi lika bra göra. Så luftar vi fram också här då. Jag vet inte, jag har ju en sån här bromsvätska. Jag har en sån här bromsvätskeprovare som man kan man ju se. Och den här larmade på 1-2% vatten då. För bromsvätskan drar ju åt sig vatten. Så när man kommer upp på 3% här då blir det farligt. Men alltså, han dippar mellan 1 och 2 just nu. Så tänkte jag lika bra byta ut bromsvätskan. För den är säkert inte bytt de senaste 10 åren. Jag vet inte om det kan stämma. Men jag har fått för mig att när bromsvätskan får i sig alldeles för mycket vatten så jag har fått för mig att kolvarna kanske kan börja rosta liksom inifrån bara för det blir för mycket vatten i oljan, men eller i oljan, vätskan, men det kanske inte kan rosta i och med att det inte kommer in någon luft, men kommer in vatten måste ju komma in luft på något vis också, så att ja, jag vet inte, jag kanske har fel i min teori där, men vi gör så, vi ska i alla fall lufta ur hela systemet och byta bromsvätskan och montera på två nya ok i bak. Vi börjar med att lyfta av hjulet här. Här har vi ett av de här oken. Jag tänkte, oket på andra sidan, det har vi haft loss och haft loss bromsslangen och grejer. Så jag tänkte vi kör här där det inte har varit loss på skitlänge. Så kan vi se vad det kan bli för problem eller... Ja, det är ju inte oftast en dans på rosor att ta bort ett bromsok. Speciellt inte lossa bromsnipplar. Men... å andra sidan så behöver vi inte lossa någon bromsnipplar i och med att vi ska byta hela oket. Så det är skitsamma. Men vi ska ta och se om vi kan ha lite skaffa lite lampa här. Den här ska vi lossa bromsslangen där. Den ser riktigt ljus ut. Så jag ska gå och hämta en sån här öppen nyckel och se om vi kan få den där att släppa. Där ska vi se, vi borstar rent den här lite först. Så den kommer åt. Så har jag en sån här, en öppen nyckel. Jag kommer inte ihåg om det var 13 eller 14 här. Testa 14. Sen den går på. Oj vad den glappar. Testa 13. Den gick inte ens på. Det måste vara 14. Den förmodligen blir lite större för man har på slaget. När jag drar på den så här, så hoppas jag att det här kommer släppa mig. Jag orkar inte hålla på att det ska... Varför får jag inte ner den för? Vad är det som tar i? Jaha, fan vad trång den där. Vad fan är det här? Den är ju sönderdragen. Den är ju rund den här. Den ska vara 14. Testa 13 igen. Den här går inte ens liksom över kanten. Den går inte över första kanten. Eller? Nej.
Men den ser runddragen. Den är ju helt rund. Ja. Är han längst ner? Ja. Nej, han är... Han går en liten, liten bit till. Nej, den där måste vara runddrag. Testa, sätter på 14 öppen nyckeln här för att se. Får vi ett bra grepp här. En bra knäcker på oss. Vi ser om vi får den släppa. Ja, den lossnade faktiskt. Gjorde den. Hade vi tur. Ibland får man hålla på. Ja, nu är slangen lös i alla fall. Så nu kan vi lossa själva oket. Då tar vi... Så 13 av de skruvarna. Nu kör vi ringspärr här nere. Jag filmar bara avtagningen av ena oket här. Jag har ju redan... Det är exakt likadant på andra sidan. Nu lyfter vi bara av där. Det borde inte vara något problem med den nya grejen. Så där, då har vi ett ok där. Nu ska vi se om vi kan lossa resten på det här. Det här blir lätt att dra runda. Innan vi lossar det helt så gör vi ordning där andra oket, så hookar vi på det direkt bara, så slipper vi ha bromsvätska över hela golvet. Då är det där vänstersidan, då ska vi ha oket för vänstersidan. Det brukar stå här, det står ett R, det står för höger, så det här var ju fel ok. Så det är L för left. Så. Lite schysstare än det där, måste jag säga. Ja, nej, det blir fint. Jag tror det där är originaloket. Det är nog en 30 år gammalt. Så i här så skickar de med nya kopparpackningar eller brickor. Ska ni... Undra vart de ska sitta. Jag tror inte det ska sitta någon bricka på bromslangen där. Jag har ingen aning faktiskt. Där, nu gänger vi av där. Snurrar vi bara så här. Så. Nya oket och sitter den lite. Oj, fick jag en svetska på. Se den där lilla gula pluppen. Så gör du så. Och så gänger vi det här. Du ser, det spelar ingen roll om man sätter en kopparbit. Han går inte så långt ner. Den kommer inte göra någon nytta. Så jag vet inte vad de är till för. Det ska inte sitta någon på själva luftnippen heller. För han går inte ens... Nej, jag vet inte. Så. Så hade vi 14. Så här för mig, det här ska dras bara 18 newton. Så det här drar man inte åt för kungen från Sland. Utan man bara... Där. Så får vi se. Sen blir det ofta så där att... Man får en korv på slangen här. Det blir... Lite sträckning på den. Så jag skulle behöva släppa på den här uppe för att få bort den här ansträngningen. Nu kan vi göra sen. Där. Då ska vi flytta över
Här är anledningen till att jag ville byta det här åket. Det är att det rostar igenom i godset. Så att pinnen har ju inget... Den ska ju vara som ett mottag på andra sidan. Kan du komma hit? Filmar vi lite på bänken där. Jag slår in. Så har vi sån där. En liten hammare. Så bankar vi ut dem här. Där har vi den gamla. Nu har vi nya beläggen som vi bytte här för några dagar sedan. Bara. Det sitter redan fett och grejer på kvar. Där, så det är bara att flytta över det här. Gör så här. Vi sätter på Oke först. Vilket var bäst håll. Det är minst ansträngande på slangen. Där, sätter det sådär. Då är oket på plats. Då sätter vi bromsbeläggen bara. De har inte gått så länge. Så nu spelar det ingen roll alltså, vilket sida. Men annars kan man ju försöka sätta det belägget som satt. På rätt sida. Eller så man sätter dem på samma sida som man satt innan. Och spelar som sagt innan. Nu ser jag. Varför får jag inte in den? Golven åkte ut där. Nej. Nej, kolla här. Det är en hel skrikplåt med flytta på sig. Åh. Vad sjukt. Den där måste vi klippa av. Skrikskydd har ju liksom vandrat neråt på. Oj jävlar, vad hård han var. Ja, det är en plåt i och för sig. Ja, nu ser det nog bättre nu. Titta vad lätt det gick. Så. Då har vi en liten pinne här någonstans. Där ska vi. Där. Så den här är ju en anti-rattle. Vad blir det på svenska? Ja. Det blir ju anti-skaller-grej så att inte det ska skalla. Ja. Så ska sitta bra. Sitter lite. Nej men du, fan, jag har ju fan inte fått i oket eller bromsklossen. Jag har åkt för långt in, ser jag. Där, ja, kanske det blir rätt. Så. Ja. Nu tittar det bättre ut. Då tar vi lite hammare och knackar in här bara. Så där, då är vi klara så långt. Nu ska vi se om vi kan få lite fason på den här slangen. Släppa på spänningen här. Fan, den där var ju riktigt jävla röten här i skarven. Får vi se det här? Oj, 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 oj.
Ska ge mig på den där. Jag får ha den här lilla knixen på slangen. Jag tror inte det gör ingenting. Jag får ta den där. Nu är det dags att byta. Nu får jag isär där. Då får jag säkert aldrig ihop det ens. Så där, nu är vi klara. Då byter vi bromsok på andra sidan. Och sen sätter vi igång och luftar. Nu är vi klara med bromsoksbyte. Och jag har tagit bort alla hjulen. Så vi kommer åt nu. Och sen har jag preppat den här. Jag har ju en video redan för hur jag använder en sån här power bleeder. Så man kan ju gå tillbaka och söka i mitt system. Jag har gjort bromsvätskebyten tidigare. Men i snabba drag då så har jag sugit ur den här med en sån här pump avsedd för bromsvätska. Sugit ur behållaren så mycket gick. Och sen då tagit bromsvätska, fyllt upp hela behållaren och sen då fyllt på kanske 3-4 deciliter extra i den här, för när vi kommer börja blöda här nu så kommer det att minska där i, men då kommer man att trycka på ny bromsvätska så att det liksom aldrig kommer bli tomt i det här, för du vill ju inte få in luftfickor i den där, så den där ser till att det inte sker. Så kan man ju köra till den här slut om man vill blöda riktigt ordentligt. För den här bromsvätskan är ingenting jag kommer hälla tillbaka och spara. För bromsvätska kan man inte spara på. När man väl har lossat den här korken, då börjar hållbarhetstiden på bromsvätskan att ticka på. Så att, ja. Så fort man har brutit korken så börjar den suga åt sig vatten. Den är ju hygroskopisk så att säga. Sådär, så att nu behöver man bara gå bak och lufta. Och så sköter det här sig själv. Och jag har ju pumpat upp den här då. Jag glömde visa det. Den här pumpat upp då. Den ska ligga mellan 15 och 20 PSI ungefär. Så den ligger strax under 20 eller 19 ligger han på. Men det duger. Hur saken han liksom ger ett tryck hela tiden. För då behöver man inte ha någon som sitter och pumpar på pedalen. Och man kan sitta där bak i lugn och ro bara. Ja, lufta. Så att, vi går bak då, så pratar vi vidare. Lite god päronsoda som jag, jag har borrat hål i korken där, satt en sån här vanlig slang då. Och sen inte ha korken åtdragen, utan man vill att luften ska gå ut bort efter man fyller på. Den sitter liksom bara lite löst. Så nu tar vi bort här på, och jag kollar ju vidare, det finns ingen speciell ordning. De vill att man börjar bak och lufta, eller huvudsaken man börjar i bak. Men det finns ingen liksom. Det står inte om man ska börja på höger eller vänster. Hur saker man bara börjar bak. Sen sätter vi på den här på luftnippen här. Slangen. Och jag tycker det är lättare att ha en slang när man luftar. För då ser man bubblorna i slangen. Så vi gör sådär. Och sen släpper vi på den här. Nu borde inte det sitta där hårt. För det här är nya bromsok. Jag hörde att det pyste till där. Redan nu så kommer det bromsvätska. Och all luft ska ju bort. Men nu kommer vi köra en stund så alla rör och grejer blir rent. Nu tycker jag att den här bromsvätskan ser rätt så ljus och fin ut. Så. Men vi kör en stund. Vi har ju som sagt, vi har ju 4 deciliter i den där behållaren. Så vi kan ju vaska lite bromsvätska här, bara så vi är säkra på att det blir riktigt bra luftning där nu. Så det första som kom här är ju svart om man tittar. Så nu fyller han på med den här fina gyllen pissgula vätska. Ja, så roligare än så här är det inte. Nu ser jag att det finns inga som helst bubblor i systemet. I så fall skulle vi ha sett det komma i slangen, men det är ingenting. Det här blir kanon. Man ser, om du ser här inne så ser man ju flödet på vart det rinner ut här. Det kommer i flaskan. Lilla strålen där. Inget supertryck, men det är skönt. Gör man bara så här. Det är så här enmans jobb. Behöver inte vara två. Kassan.
Ja, det här är inte så svinroligt att sitta och titta på, så vi avslutar, eller vi klipper här snart när jag drar åt den här nippen. Ja, jag börjar titta här. Vi har nu, det är en 33 centiliter, så vi har säkert en halv deciliter. Så vi stryper här. De här ska inte alls dras hårt. Jag tror det rör sig om 8 newtonmeter. Nu tänker inte jag hålla på att göra en massa moment här och dra med nyckeln. Men det är det som gäller. Sen ska vi se om vi kan få den här all vätska här och rinna ner i flaskan. Jag kanske måste lossa på röret. Där rinner den ner. Så, då är vi klara här. Då sätter vi tillbaka gummitutten. Så. Nu är vi på vänster bak här då. Det är ju samma procedur, så vi tänkte vi dra bara lite snabbt här på varje. Vi behöver liksom inte köra 5 minuters luftning på. Men det är samma sak här. Lite lätt på korken där. Och sen så släpper vi den här. Så hörde man att det pyste till där, men det hörde inte ni. Jag hörde det. Och sen så ska vi se här när det kommer en vätska. Man ska lossa ungefär 1 varv. Oj. Han fes lite kan man säga. Ja, nu är det bara lufta på. Ska jag bara fortsätta? Och det, anledningen till att det gick så fort här med luften, det är att kolvarna är ju längst in, så det finns liksom inget utrymme för någon bromsvätska i. Så det mesta låg ju i röret. Eller kommer ifrån slangen. Det hann ju inte läcka ut så mycket då när jag, innan jag bytte bromsok. Det kommer ju ta längre tid i fram sen. För där, har vi, för där är ju kolvarna fortfarande ganska mycket ute. Vad jag fattar som. Jag vet inte, kommer inte riktigt skicket på beläggen där. Men. Ja, så här ser det ut. Men vi kör ju 1,5 deciliter också. Så ses vi fram strax. Det här var där vi fick ur från vänster bak. Ungefär 1,5 deciliter. Så det här häller i det, min spillhink alltså. Har vi tiden koll på. Men det ser fräscht ut. Så, nu kommer vi till den här roliga. Och det här bromsoket är ju inte dagsfärskt. Hoppas vi får bort den här nippen. Kan det vara på den? En 10? Det var inte. Kan det vara på den? En 11? 11 passar svinbra. Nu tar jag den här. Nu dunkar jag till lite här, ska jag. Antingen var det den här som hoppade över, eller också var det så att vi fick loss på nippen. Det fick vi inte. Han kuggade över. Dåligt. Mycket dåligt. Ta en 10. Jag tänker efter så är det för jävligt ovanligt att det sitter 11 på. Vi får se om vi kan få på den här ordentligt. Ja. Det värsta som kan hända är att man drar av det. Sen slutar de att vi får stå här och borra ut den. Men vi slår till. Jag hade jävligt tur. Han släppte ju här. Gjorde han. Jag började komma bromsvätska. Så vi skruvar på den där. Så. Men nu har vi fått loss den i alla fall. Då kan vi ta den där med en öppen nyckel. Åh jävlar. Den var tät den där hylsan. Så. Man sa vi att det var en 10. Vi tar 10:ans ring här. En 10. Man ser jag går på här. Och så drar vi min lilla slang här. Ja, det är samma sak här. Nu öppnar vi den här. Bara se om vi. Det är en 11. Fan. Nej, det här är kanske en 10. Jag som skadade skallen när jag drog med 11. Nu öppnar vi.
kommer det så här bajsig bromsvätska till en början. Vänta lite. Så jag här spritset. Börjar den bli väldigt gul och fin här igen. Jag hör hur han fyller på i bromsvätskebehållaren där uppe. Vi ska titta sen hur mycket vi har kvar i den där powerbleeden så att vi inte råkar få in luft här. Men ja, så här ser det ut. Vi kör en liten stund. Kan fimpa här så länge. Ja, nu har vi 1,5 deciliter här, så vi har jättefin färg på slangen här, så vi stänger den. Dråten är 8 newton. Så. Samma sak här. Ta bort. Då rinner ner flaskan där. Sådär. Nu tar vi och tittar i. Vrider tillbaka. Då tar vi och tittar i behållaren här uppe. Ja, så här ser det ut. Vi har ju inte mycket kvar i den här. Det är bara en ytterst liten skvätt här. Så vi skulle behöva, och vi har sjunkit ner under 15. Så vi har luftat ganska mycket bromsvätska. Men det är fortfarande kvar lite. Så vi släpper på och trycker. Och sen fyller vi på lite till. Så vi har till höger fram där också. Då får vi släppa. Då kommer vi att trycka och sjunka här. Vi ser. Så. Spara liten skvätt här så att man kan toppfylla den där om det är så att det råkar ta slut. Nu har bränt slut en hel liten bromsvätska. Det kostar en liten bromsvätska, 100 kanske. Och verkstäderna tar väl en 800 000 spänn kanske för att göra det här. För att göra ett bromsvätskebyte. Ja, nu är det bara pumpa! Suger ur den här redan. Han håller på att fylla på bromsvätskebehållaren. Den är ju fullt. Ja, då stänger vi igen här igen. Och så börjar vi. Tar vi sista hjulet. Eller sista bromsoket. Här har man för att lämna kvar en hatt. Jag hade ingen hatt på vänster fram där. Men det var inte så mycket kvar. Den här är ju hål i den och grej. Det är inte så mycket nytta. Nej. Jaha, vi testar väl här. Så vi får på en 10 direkt. Så inte... Nej, alltså 10 är ju bra jävla trång. Alltså. Ta hammaren. Jävla, ska inte runddras någonting här. Ja, jag gör som jag gjorde där. Gör en smäll här bara. Vi får se. Ja, den släppte. Då är vi fast den igen. Så. Ska jag bara jucka bort den här. Så. Då sätter vi på med en luftare. Eller luftare, det är bara min flaska. Så. Nu kör vi. En bajsig i början.
tryckbeläggen är jäkligt bra. Det är inte så mycket som går i de här oken. Jag ser redan nu att det är fint, så jag tror vi kan bryta. Där. 8 Newton. Så, vi sätter på den här tröstlösa gummihatten. Inte så mycket för världen, men bättre än ingenting. Sådär, nu är vi ju klara här. Den här ser faktiskt ganska tom ut. Och han har lyckats göra slut på nästan allt i behållaren. Han är nere på min där faktiskt. Så, men vi tar och släpper på den här. Där. Och som jag sa då, så tar vi och toppar upp det sista där nu, för han är ju på min så att säga. Då toppar upp det med lite färsk, mera olja eller bromsvätska. Där är uppe på max där. Och sen tillbaka med silen. Ja just det, jag tog bort den innan jag sög ur här. Jag glömde nämna. Så, nu är det färdigt. Nu ska vi bara sätta på alla hjulen igen då. Sen är vi väl klara. Nu har jag ju tipptopp. Nya bromsok bak. Ja, ni ska få se. Ja, vänta strax. Och ny bromsvätska. Så nu går den 4000 mil eller 2 år. Sen är det dags att byta igen. Men vi ska kika här på bromsoket. Ja, får ju ursäkta att fälgen är jävligt smutsiga nu. Men här ser ju alltid nytt. Det här blir riktigt fräscht. Fräschaste 940 i Sörmland. Då tar vi väl och avslutar den här lilla broms... Ja, jag vet inte. Det var väl ingen... Det var egentligen ingen instruktion. Eller, jag kallar det en vlogg bara. Bromsbyten och sånt där har jag gjort förut. Tack för att ni hängde med så här långt i alla fall. Och så prenumerera och gilla videon. Och så ses vi i nästa video. Ha det bra nu. Hej så länge.